Hej, jag heter Erika. Helsingborg har 14 ambassadörer och nu ska vi träffa en av dem. Häng med! Du heter Erik. Det gör jag. Jag heter Erika. Okej. Okay. Vår namn betyder ensam härskare. Va? Ja, visste du det? Nej, det visste jag verkligen inte. Jag tycker det passar jättebra. Ja. Hur tror du denna intervjun kommer att sluta? Vem kommer att ta härskarrollen, tror du? Jag tror det kommer att bli du. Du tror det? Ja, det är du som håller i frågorna. Mm. Så att, jag ska försöka ducka bara. Ja. Men som de flesta vet så är du uppväxt i Helsingborg. Ja. Och du är även Helsingborgs ambassadör. Mm. Nu ska du ut på turné med Stripped Live. Mm. Vilken av låtarna som du kommer spela tror du passar bäst in på Helsingborg? Coming Home. Coming Home. Helt klart. Den handlar liksom om att komma hem. Egentligen inte till en viss stad i och för sig. Men i och med att jag sjunger den här hemma så blir det väl väldigt mycket coming home till Helsingborg. Liksom. Mm. Så att den helt klart. Det blir något att se fram emot. Absolut. Men du är uppväxt i Kattarp, en liten ort utanför Helsingborg. Mm. Vad har du med dig från din hemort och din uppväxt? Mycket. Jag är uppväxt i och för sig både på GA här och i Kattarp. Farsan bodde på GA och mamma i Kattarp. Så det var så 50-50. Men hela min... Jag tycker jag har haft en bra uppväxt. Men jag har varit med om mycket liksom. Så att jag tror det är viktigt att man tar med sig det och... Vad ska man säga? Inte glömma var man kommer ifrån. Liksom. Var man än flyttar, var man än bor så ska man ha det med sig. Och det jag har med mig... Det är väl framförallt, jag är en countryboy liksom. Jag tycker inte om stan på samma sätt som jag tycker om landet. Det kommer jag nog aldrig kunna göra. Nu bor jag i Stockholm som är en väldigt stor stad och jag bor i stan. Det kommer jag inte heller alltid göra. Men så att jag, det har jag väl bland annat tagit med mig. Sen framförallt tagit med sig att man får kämpa för allt man vill. För jag har många syskon, jag har 7 syskon. Herregud, jag har 7 syskon. Så att man fick verkligen stå på sig och liksom, vad ska man säga, ta för sig. Och därför är jag så van vid att ta för mig. Liksom. För att det gäller att man gör det, annars så går det bara inte. Liksom. Precis. Och Helsingborg är ju staden för dig som vill någonting. Mm. Du har ju inte bara haft vilja, utan du har ju även lyckats. Vad är det som gör att just du har lyckats, tror du? Jag vet inte. För det första, att lyckas är så abstrakt. Det är inte samma sak för alla. Liksom. Delvis så kan jag känna att jag har lyckats. Absolut. Jag lever på musiken, det var min dröm. Jag tror vilja och passion egentligen är det som är receptet, om man säger så. Om det finns ett recept. För att var man än kommer ifrån, vem man än är, så är allt möjligt. Det handlar bara om passion och vilja. Och 1000 timmars träning. Liksom. Och gör man det så tror jag vem som helst kan göra vad som helst egentligen. Ja. Jag tänkte fråga dig också... Är det något tips du har till unga helsingborgare som vill förverkliga sina drömmar? Absolut. Som vi nyss sa, vilja och passion. Det är så viktigt att också veta att som sagt, var man än kommer ifrån och vem man än är, vad man än har för förutsättningar, om man säger så, så är det möjligt. Vissa får kämpa hårdare, vissa behöver kämpa mindre. Men det ska ju inte spela någon roll i slutändan om man vill det. Så det är väl det viktiga, att ha det med sig hela tiden, vad man än gör. Och man kommer misslyckas på vägen. Det går inte alltid, allting är inte succé, liksom. Så är det bara. Och enda sättet att bli bättre är att misslyckas. Liksom. Innan vi... Tre frågor här, eller? Ja, men vi tänkte fråga innan vi avslutar, vi fick ta en liten selfie. Ja, det är klart. Med dig. Just det. Det är lugnt, jag ska... Okej. Okay. Men ska jag vara här och du där? Ja. På kinden? Ja. Okej. Okay.
Förlåt, men jag vill inte ha några nya flickvänsrubriker. Jag har så många flickvänner nu till, så man syns med dem så är man ihop. Okej, jag ska ta. Det här är det. Känner ni?